Ja, från väder till inte kläder men till goda juicer i alla fall. Vi har Andreas Wilson här. Många känner honom från Vita duken, men numera blandar han också juicer. Mm, vad gör du för smaskigt nu då? Det här är en polkabetsjuice. I polkabetes är det också ingefära som är väldigt nyttigt. Ja. Lite äpple. För det är det som ska vara nu nyttigt i början på året. Ja, precis. Men exakt. Märker man det att nu suktar folk efter sånt här? Ja, men jag tror många vill liksom bli lite piggare och fräschare efter helgen och sådär. Och då passar det utmärkt att dricka de här juicerna. Jättegott. Polkabete, har du någon sån med dig eller? De är med dig, ja, precis. Jättegott. Ja. Det är lite som det låter. Alltså, det ser ut som betor som är som polkagrisar. Som bakande, ja. Mm. Lite roligare än rödbetor kanske. Ja, jättegott. Det ska vara kul också. Mm. Men hur halkar du in på det här spåret? Du har varit här och pratat om juicer förut. Ja, precis. Jag drog igång det här med tre kompisar för ett drygt år sedan och det har ju rullat på som bara den. Nu har vi precis börjat göra en podcast om vårt juiceverk också. Där man Då kommer vi göra juicediet nu i januari så man kan haka på som man vill. Liksom. Mm, det låter bra. Precis, för att du menar ju att men får man i sig all näring och det man behöver om man, alltså om man inte bara äter klassisk mat så att säga? Ja, det man kan göra som jag var inne på tidigare att man dricker juice under dagen och sen så äter man en middag som vanligt om man tycker det är svårt att hoppa av maten helt. Mm. Det här luktar väldigt speciellt. Det luktar som gräs. Vad är det? Det är vetegräs. Ja, det är vetegräs. Man tar vetekorn som man groddar och så. I malform. Men jag skulle fråga hur det går med filmeriet då? Jo, det är som närmast en kortfilm som jag spelade in röst till här i somras som har blivit uttagen till Sundance-festivalen här i slutet på januari. Så att en animerad film som heter Benjamin's Flowers. Om jag tävlar. Mm. Kul. Ja. Men känns det som att du har, alltså, för nu jobbar du inte bara med skådespeleri. Mm. Är det ett medvetet val liksom, eller är det svårt att liksom, få jobba med film hela tiden eller hur? Det är väl svårt att jobba med det hela tiden och hitta intressanta projekt hela tiden också. Mm. Så då är det kul att göra någonting annat. Mm. Man breddar sig lite. Vad får du för respons då? För juicer och skådespeleri, det låter som att det är ganska skilda världar. Ja, det är olika saker, men det är ju rätt kul också att göra olika saker. Mm. Det finns ju en annan svensk, eller rätt många nu för tiden, som faktiskt har som vi tycker i alla fall lyckats i Hollywood och sådär. Mm, som absolut. Film där. Vad tycker du om svenskvågen, om man nu kan tala om det? Liksom? Ja, det är väl jätteskoj. Ja. Det är roligt, det är många kompisar som det går bra för. Ja. Mm. Du ska få gissa ett ord här. Vi har ju Kodjo Akolon med oss som dagens gäst, får vi säga, kvart över tio. Han har ju en egen liten ordlista som han har som han har börjat. Speldera är ett av hans ord som finns på Kodjopedia, tror jag. Kodjopedia tror jag det heter, precis. Jag tror att speldera betyder... Det är ingenting med juice att göra. Nej, jag tror inte det. Nej. Speldera, det känns som att han är en sån här gamer-kille, så det har någonting med att spendera sin tid på att spela spel. Tyvärr, det är faktiskt en ganska bra gissning. Mycket bra gissning. Ni får de exakta svaren på alla de här konstiga orden om bara en liten stund. Här kommer Kodjo Akolon.